försöker där bakom hitta någon lucka. Ramona Krantz får en liten touch här i sidan och flyttar ut lite grann och halkar ner den femte. Där kommer Palmqvist på in i kanten. Inget snack om den saken. Hon hittar en lucka där och det är Mona. Palmqvist står i ledningen i sin vita som 900. Hon får lugna ner sig lite grann, för nu är det fullaktiell överallt. De har inte en chans att följa er bakom. De andra vattenmöjden och järnvärlden i Maköder. Där bakom blir väl Lasse Smith. Ja, då får han en väldigt raggarsladd där. Smithen på fjärdeplatsen klarar på bara någon lagt knappt bakom. Palmqvist imponerar ju våldsamt där